Jag streamar min skärm. Så. Så jag bara hittar rätt. Där ska jag vara. Så. Så här ser kartan ut idag. Så här ser vår terränglåda ut idag. Och det här vi ska navigera. Idag så har vi mycket mer hot än vad vi brukar ha. Det finns ett antal SAM-system. Jag tror ni ser min pekare också den här gången, eller? Ja. Ja, jättebra. Det finns ett antal SAM-system som är utställda här uppe i bergen. Och de står på bergstopparna. Så att de har bra sikt om vi går för högt för att skjuta på oss. De har alltså inte lika bra möjlighet att skjuta på oss när vi gömmer oss i terrängen, det vill säga vi tar skydd av bergen eller vi går i dalar eller vart vi nu flyger någonstans. Men sticker vi upp huvudet för högt så finns det ett hot. Ett stort hot som vi har mot vårt målområde här är att det står ett SAM-system på en bergstopp precis här där vi ska verka och där samtliga grupper ska in och verka. Utöver havet så finns det fartyg som också begränsar oss här ute. Så vi ska inte ut och flyga över havet för mycket. Utan vi kommer behöva hålla oss i de korridorer ni har. Och hitta inte på för mycket utöver det. Kikar vi lite närmare på det här själva målområdet här. Så är det då inritat på det här sättet att de röda divisionerna har sina mål här nere. Som de ska verka på. Blå division ska verka mot det här målet. Och här uppe står det här SA2-systemet som jag pratade om. Det här är ganska viktigt att vi slår ut. Så det känner inte allt för mycket press nu blå 1 och 5. Men det är rätt bra om ni lyckas hyfsat med det här. För de står lite på så de har sikt ut över det här området här. Gul division kommer komma från andra hållet uppifrån i bild och slå mot målen här uppe. Och idag ser ordergivningen ut på det här sättet. För samtliga divisioner så väljer ni själva beväpning. Gruppchef bestämmer vad ni ska slå med. Vi har 12 grader temperatur, vi har 120 grader vind, 18 km i timmen. Vi har kun Helge 987. Divisionerna samverkar på sin respektive kanal, det vill säga röd division, ni går på kanal 1. Blå division kommer gå på kanal 2 och gul division kommer gå på kanal 3. Det som kommer ställa till det lite för oss idag och kanske mest för gul grupp men även för eller gul division och röd division, det är väl att vi har målen som ligger på 2500 meter. Röd division kommer ju behöva passera över berg här nere mellan brytpunkt 1 och 2. Där målen kan vara lite besvärliga. Återkommer till gul division. Samtliga divisioner, samtliga grupper har tider idag då ni ska slå på målen. Normalt sett lite uppdragsteknisk grej är att normalt när jag lägger mission så brukar jag lägga in 0,55 fart i CKM bara till er och sen så får ni slå den här måltiden själva då, eller farten på B3, men idag ligger det inlagt på B3 för när jag testflög det här så kunde jag inte få så vart det ingen effekt när jag la in fart, så jag har gjort det redan i mission editorn, så det ska ligga från B3. I det här fallet då för rödet så ligger det 0,75 fart fram till mål. Så ni behöver alltså när ni laddar datastaven idag så anger ni i det här fallet då M5 och tid 0,835. Sen behöver ni inte lägga in någon fart. Samtliga grupper har ungefär, från det att vi kommer in på servern så har ni ungefär 15 minuter till start. Så det beror lite på hur flinkliga ni är där. Ni kommer behöva vara lite alla för att komma iväg och vart ni står på baserna. Lite som Uno brukar säga, idag kommer det en annan svårighetsgrad är att det blir att jaga knäckt i skogen.
Målen, ja, ni kommer kanske se dem, men det är inte helt säkert. De gör ju allt för att dölja sig också. Blå division. Som sagt, ni är blå 1, blå 5. Era målpunkter är det här SAM-systemet. Och ni får ju fokusera på att slå ut de här. Det finns två stycken radar vad jag kan se som är viktigare att slå ut. Och där ligger målpunkterna. Nu ligger det lite vind på servern idag och det kan ju vara lite trixigt med det här. Men ni blå 1 och blå 5, ni är ju först in i målområdet med syftet att plocka det här SAM-systemet här så mycket det går. Som sagt, de står grupperade på en höjd och det finns två antenner här. Resten är ju, ja, vad säger man, SAM-robotar som inte heller gör så ont att slå ut naturligtvis. Gul division kommer starta borta på Bässlan och manövrera sig fram här. Och när ni kommer till mellan brytpunkt 2 och brytpunkt 3. Brytpunkt 3, det här betyder ingång i dal. Där ska vi hitta ner i dalen. Och sen så flyger vi i dalen hela vägen fram. Följer dalen. Det kommer ju vara att brytpunkten inte pekar precis rakt fram hela tiden. Som gör att vi kanske behöver kompensera lite med farten också. För det är inte alltid hela rakaste vägen mot nästa brytpunkt. Svårigheten här är att när vi kommer från brytpunkt 2 så måste vi klättra över bergen och klättra över molnen. För vi kommer inte kunna flyga i någon dalgång fram till brytpunkt 3. Så när vi kommer fram till brytpunkt 3 så måste vi hitta en lucka i molnen och ta oss ner i dalen. Allt för att vi inte ska slå ihjäl oss. Ett annat hot som finns när vi kommer från det här hållet är att det finns en del speedboats här med lite finkalibrigt. Det här är anfallsriktningen någorlunda på det här sättet och målet som står lite i en sluttning bakom dammkanten. Gul 5 precis på samma sätt, fast de målen står i den här slänten istället. Så, slutfråga. Ja, nu tar gul 1, bild där igen. Ja, där står de, ja. Men den som visar navigeringen. Där ser det ut som navigeringen hamnar upp i älvet och vad heter det? Bilarna står öster om. Vart pratar du? Här pratar du Ja, om den här bilden nu. den sträckan som kommer från nordost, går, är inte det vår navigering det? Vi kommer ju, här är ju brytpunkt 5 i det här fallet. Mynningen på ån som kommer ut här i sjön. Och så går vi uppåt i bild. Och här har du målpunkt 6. Ja, okej. Okay. Jag har vänt upp och ner på. Okay, fint. Ja, okej. Pontus, tar du gul 5 igen? För så tiderna på andra slaget. Tack, 02. Tack för det. Precis. Vi kan ta. Ja, det enda felet som jag hittade nyss som jag korrigerade, det var faktiskt gul 1 som har 8,34 och inte 8,35 som det står. Så 8,34 ska gul 1 slå. Blå ska ju först in på 8,30. Och röd har lite spritt från 8,35 och 8,36. Fråga från röd 1 där. Ja. Målen, lastbilskonvojerna, lastbilarna vi ska slå ut. Är de under gång eller är de... Nej, de står still.
Min fråga också, de står still även för gul alltså? Samtliga mål står still. Okej. Målpunkten där i röd, har vi den i mitten? Av... Det vet jag inte. Ja, det tror jag att den ligger, ja. Mm. Ja, det skulle jag nog säga att den gör. Ja. Tack. Är det ett påpekande bara för de som ska skjuta mot luftvärnsrobotmålen eller luftvärnsmålen? Jag tänkte, alltså vi har ju, har vi inte märkt att BK90 är så där mot lätt pansrade mål? Jag låter det vara en öppen fråga. Problemet är nog mer att den står på toppen av en kulle och BK90 brukar flyga längs dalen och inte åka flyga upp för kullen. Det kan man fixa, men han har inte tänkt BK90 ändå. Nej. Ni måste väl fundera lite där, antar jag. Eller? Det blir ett klassiskt raketanfall. Det låter livsfarligt. Coolt. Ja, gruppchefen bestämmer. Sen, nu ska vi se här, McCannan. Du är ju din egen grupp, va? Ja. Så du bestämmer också själv. Ja. Eller om du vill samverka med första. Ja, jag tänker köra BK90. Ja. Vi ska se här. Har vi fått in de sista? Det har vi inte, va? Har jag har sms-kontakt med Ola. Han är på gång in här så att han kommer. Ja, okej. Okay. Det sköter ni. Wideman har vi inte här, va? Då är det frågan om McCannan ska ner i den gruppen eller om ni vill. Det är ju bra om ni säkrar den en del där i blå och inte sätter allt på ett kort eller något ifall någonting skulle gå åt helvete. Men det får ni diskutera ihop er själva om. Jag ska inte ge för mycket tips. Vi pratar ihop oss. Ni pratar ihop er. Perfekt. Och Winst har vi inte här, va? Vi får se om han dyker upp. Han är gammal i gamet så han vet hur det går till. En sak till ska jag säga angående gul. Bässlan här borta som vi står uppställda på. Den basen har inga taxibanor. Utan den måste man ju ut på banan och backtracka och hålla på. Eller vad det kallas. Så att det är bra om man pratar ihop sig där kanske. Vem som går ut på banan först och så vidare. Eftersom man har ungefär en minut mellan sig i starttid. Så inte någon står i vägen för den andra och ditten och datten. Det löser vi. Det löser ni. Mm. Alltså du menar att det är en minut mellan gul 1 och gul 5? Va? Ja. I mål. Det löser vi, Uno. Vi kan träffas alla i grupp 108 sen. Kanal 108 gul. Så pratar vi om oss. Precis, jag ville bara nämna den som sagt. Ja, så den, så ni tänker på det. De andra baserna tror jag inte det kommer få så mycket problem på. Möjligtvis rödat eller ett köret. Bra, jag tänker så här att det kanske finns en del att diskutera. Så nu är klockan 20:15. Hur mycket tid behöver ni? Behöver ni mer än 5 minuter i grupperna? Ja, det tycker jag. 5 minuter? 10 minuter? Ja, 10 minuter är gott och väl. Klockan är 20:15 då. 20:23. Siktar vi på om ingen anmäler att de behöver mer tid. Så kickar jag upp servern. Gör det. Bra. Så träffas gul 108 då. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Ja, då är vi alla här. Ja, det är bara Vinst, ja, visst, som saknas. Det var Vinst, alltså, men han kommer kanske. Ja, han kommer kanske. Vi får se. Ja. Ja,
jag skrev lite i Discord vad vi kommer att göra. Vi slänger på. Oj, det missade jag. Okej. Va? Schysst. Okej. Jag är verkligen så här, inte van Discord-användare. Jag ser aldrig de här meddelanden. Ja, nej, men det är ingen van. Har du skrivit en privat chatt eller? Nej, men jag ska se. Jag skrev, ja, jag har samma taktik som Röd 1. Vi slänger på vars två stycken BK90. Och sen så trycker vi in koden 922 så att det blir wide area. Vi ska alltså slänga dem så att de brer ut sig längs vägen. Artilleriet som vi går på mot. Så vi slänger, ja, vi slänger alla dem på dem. Och hoppas på att vi tar åtminstone en. Med tre flygplan, då borde det ju funka. Ja, jag tror nog att det blir nog bra. Jag funderar lite på om vi skulle ha kanske störsända och strimlar, men jag tror vi skippar det faktiskt. Ja, nej men... Varför tar vi två stycken BK90? Varför? Ja. Istället för... Nej, jag tänkte, menar du alltså två BK90-val i när man väljer? Ja, två stycken var, alltså på varje plan. Ja, okej, vad sa du menar? Ja. Fyra totalt alltså, ja. Det finns två olika versioner på BK90, va? Ja, där är ju, jag brukar ta den där i tre stycken, eller vad sa du, två stycken? Ja, jag tror ett, två, va? Ja. Det kanske tre. Jag tror det är tre. Det är ett sånt val. Ett vapenval. Mm. Vi tar den som är längst ner. Typ. Okay. Mm. Och så kör vi. Okay. Jag tror inte det är någon sån större skillnad på dem. Det är sån här frag. Jag kommer inte ihåg vad det är. För skillnad, men jag tror inte det spelar så stor roll. Mm. Annars, när vi hoppar in i våra maskiner så gör vi som så här att vi tar ström och startar upp allting utom motorerna. Och sen så gör vi trycker in koderna tillsammans. Ja, det känns skönt. Det känns bra. Och sen så säger jag på SRS när vi startar motorerna. Ja, men klockrent. Har ni frågor på det? Servern på SRS, är det en OSIG? Det är en OSIG standard. Standard, okej. Och vi ska ligga på kanal 1 efter start, tror jag, står det. Ja. Vi ska inte ligga på någon chattkanal här i våran grupp. För vi kommer väl ha ett annat mål ändå. Så vi inte går in och... på SRS i flygplanet. Nej. Om vi ska ha en annan kanal. Alltså alla i röd. Gruppen röd. Ja, samarbetar det, på kanalet. Det. Ska vi ha någon separation i fällning? Eller kan vi bara komma in och fälla allihop? På brytpunkt 4 säger jag lång flank höger. Ja. Så alla lägger sig på min högersida. Ja, men vi tar lite separation. Ja. Vi kommer gå in lågt. Vid brytpunkt 3 så kör vi upp till Mach 0,75. Och så håller vi oss lågt. Och precis när vi ska skjuta typ 10 km ifrån så går vi upp till 250 och någonting och slänger. Och sen efter vi har slängt BK90 då svänger vi till vänster och går mot brytpunkt 6.
där, där vi sen samlas. Jag försöker samlas här fram. Och vi sakta oss ner till Mac 055. Sen, går, sen kör vi till, vad heter det? Jag ska säga, vilken var det? Det är Godata. Landar på bana 09. Ja, nej, det är inte så mycket svårare. 9-10 heter den, va? 90-10, förlåt. Ja, 90-10. Så då, då får vi sätta basväljaren på 10. Men jag säger det på SRS. Ja, det ja, vi kan ju snacka här också. Ja, ja. Annars, ja, datastickan är väl förprogrammerad som vanligt, eller? Ja, allting utom ja. Tiden. Och spekunitikon. Ja. Så ja. Våran grupp röd 5, vi har vårt mål på där vi ska stänga våra ja. Vi, de har ett annat mål där, de är precis på alltså, själva koordinaten ja. Alla verkar stå på vägen där. Går de in före oss man tror, eller hur är det tänkt där? Vem då? Grupp röd 1 ja. Med Rödet går in, vad var det, 35 eller 34? Ja, just det. 0835 går de in. De ska väl också svänga vänster, antar jag, så vi inte kommer ja. På varandra. Ja, så vi får ha uppsyn. Vi går också ner lågt, för det är ju samma system. Det kommer att bli ja. Rätt så hett hela området här. Ja, det är batteri och samma system, så vi måste ner lågt igen sen efter vi skjutit. Just det, så vi flyger 100 meter eller 200 meter. Ja, under det. Ja. Ja, då klipper vi gräsmattan alltså. Jajamän. Kort och fint ska det bli. Absolut. Ska se. Hej, hej Winst. Tjena, jag blir jättesen idag. Ja, ja hej. Tjena. Hej. Ja. Vi har gått igenom det mesta. Det är det som jag skrev i chatten. Du har kanske sett på Discord. Ja. Att vi tar vars två BK90. Och vad var det mer? Vi skriver in 922 för wide area. Ja. Och så slänger vi basen med lång flank höger. Det låter ganska enkelt ändå. Ja. Jag valde ju just BK90 för att det är ganska hett område. Mycket artilleri. Sen har vi samsystem. Och, så vi går in lågt. Gör en pop-up på 250 meter. Och slänger bara BK90. Är det någon starttid? Kom igång. Vi har en tid på 08:36. Mm. Jag ska bara ta på mig headset. Ja. Ja, ni hoppar in nu eller? Eller är ni redan inne? Jag ska kolla om servern är uppe. Ja, servern är uppe så vi kan hoppa in. Ja, nu kör vi. Så vi hoppar in laddarstickan och gör allt utom att starta motorn. Yes. Copy.
scanning complete. Chief, turn on the ground power. Copy. Ground power is now on. Thank you.
Röda ettan mellan. Två. Tre. Fyra. Gruppen röd fem, andra ettan. Två. Sex, förlåt. Sju. Åtta. Gruppen rödet, vi taxar till 13.
Gruppen röd 5 startar motorn. Röd 5 från röd 1. Röd 5 från röd 1. Röd 5. För kännedom så vi rullar ner och vi backtrackar till 13. Uppfattat. Röd 5 från röd 1. Röd 5. Då har vi 3 minuter till start, men vad har ni? 3 minuter och 50 minuter. 3 minuter och 50 sekunder. Ja, okej, då kan vi ställa upp allihopa när vi väntar då. Ja, vi tänkte att vi tar sidovägen. Det är lite nu. Annan väg man kan ta här, sidan av. Ja, okej. Fanns det taxi? Vana. Ja. Vi tar taxa. Röd 5 till röd 1. Röd 1. Vill ni att vi kommer bort till vändplattan och borta i ändan eller hur vill ni att det ska vara? Vi har redan ställt upp nu. Jag trodde ni var efter direkt i taxningen. Men vi har en minut till start nu. Ja, men då väntar vi. Så ställer vi upp efter ni har startat. Vi kan i och för sig gå lite tidigare här om ni vill. Upprepa. Vi kan i och för sig starta 20 sekunder tidigare, så blir det okej.
Röd 4, anmäl klar. 4, klar. Röd 1, full gas. Rö 5, bromsa i 100%. Zon 3 om 3, 2, 1, släpp. Gruppen röd 5, kanal 1. Gruppen röd 1, kanal 1, skifta. Rödet anmälan. 2. 3. 4. Röd 5 anmälan.
Röd 6. 7 är med. 8. Röd 3, har du kontakt med röd 1? Röd 1 från röd 3 från röd 1.
rödet, förbered sökning. Rådet, back till 6. Vi flyger mot B7 och distans ekonomisk fart 0,55. Röd 1, avstånd 40 till B7. Ja, röd 2, vi åker också mot B7 och jag har... Jag hade uppfattat att vi tar distans ekonomisk fart. Försöker samla ihop oss innan. Innan V7. Då har vi QVC 984 på 9010. Höjd 300. Vi går ner till 200.
055. Fart 055. Perfekt. 055. Höjd 200. B1 om B2. Jag är på väg mot B7. 50 km. Hade du avstånd 50? Svar ja, 45 nu. Hade uppfattat. Vi gör en samlingssväng här på avstånd 10 till. Gud, röd 3 från rödet. R3 30 km in till B7. Har du uppfattat att vi samlar oss här på avstånd 10 till B7? Jag har höjt 200. Vi ligger i väntläge. Röd 3. Perfekt. Gruppen röd 1 till samtliga anmäld kontakt.
Röd 2. Håll vid B7. Jag har samlingsvän vid B7. Kuppen röd 5, ända till kanal Aura. Anmälan. 66. 7. 8. Data, Victor 14, kommer in, tänker landa av väldigt dåligt med bränsle.
Röd 1 mellan. 2. Gruppar röd till Vidalta. Rödet till Gudalta, det ligger lite utdraget och avstyr direkt landa på 15. Rödet med 3. Här är gruppen röd 5 har lämnat banan. Banan är fri. Då är rödet och svänger final. Med 2 kärror plus en lite utdraget. Rödet för noll.
60% kaffe, som är kallt. Ja. Det är standard. Jag får resa mig lite grann, det är standard det med. Ja, absolut. Ja, jag hoppar upp. Ja, okay. Hade ni mycket lag och så? Nej, lite grann. När BK90 när jag fällde så... Inte när mina egna gick iväg, men när jag får iväg andras. Ja. BK90, då laggade det till. Nu efteråt, när vi var på väg till Vilata, så kände jag massa lag hit och dit. Jamen. Ja. Jag upptäckte precis att jag inte släppte alla mina BK90s. Jaha. Attans också. Jag borde ha tryckt två gånger på Afrika. Ja, men då sparar du dem på skattepengar. Ja, verkligen. Ja. Jag höll bara in knappen, men sen fick jag lampa fem last. Det måste funka, va? Ja, det är precis så jag ska vara. Ja. Jamen. Jag är inte ensam. Här kommer två viggar med full last, alltså. Nej. Okay. Jag ser. Kommer en jaktpilot här? Uno landar. Ja. Fäller han ut fallskärmen? Bromsskärm heter det kanske i det här fallet. Ja. Är det som den lilla tappen? Det är något som sticker ut där precis ovanför motorn. Som tapp. Skulle det vara en sån fallskärm där kanske? Nej, aldrig på Viggen. Ja. Var bara på draken. Den tappen har jag på med en typ av antenn. Så.
har jag alldeles för mig. Jaha. Men jag kan minnas fel också. Men du har väl jobbat med riggen? Nej, jag har bara mekat. Ja, men det är inte samma sak. Nej, jag får med det är en av de här som fångar upp radar. Du har ju de två på vingarna. Ja. Och sen har jag för mig att det är den i bak där också. Ja. Marker på oss, men det står ju ett gäng där vid Sukumi också. Nej, det är bara en kvar. Men det var i och för sig, det var fyra stycken där. Ja. Men det var några som gick, skulle gå dit kanske. Gula. Ja, grupperna gula. Just det. Det är en på Batum också. Hood. Ja. Hallå. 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 Hur gick det för dig nu? Det gick inget bra. Ah. Vi slog igen oss i ett berg. Sen gjorde vi ett försök till och då exploderade en av oss. Det var spännande att köra i vind alltså. Verkligen, jag upplevde jätteryck alltså åt olika håll. Säker på att det var vinden? Ja, precis. Det vet jag inte. Jag hade en konstig start liksom, att hela mitt flygplan var guppat till på ett konstigt sätt och sen ja, kom jag till. Samma här.
Det var turbulens, va, eller? Ja, det var nog det. Ja, turbulens. Okej. Okay. Någon annan. Hur undviker man turbulensen när man startar? Det är bara att ta det som en man. Du ska lätta före framförvarande. Som de lättar efter 1,5 kilometer, så ska du lätta innan 1,5 kilometer. För det är när de lättar som vevlarna börjar. Aha. Så lättar du efter, då åker du in i deras vevlar. Och sen så ligger du samma stigbana som de dessutom. Så då får du lida ännu mer. Aha, det får klara sig. Det var precis. Och det är därför man kör zon 3 på andra roten, för att axa de fotare lättast tidigare och stiger över framförvarande. Då slipper man turbulensen. Mm. Och så gott folk. Då kör vi lite genomgång. Och jag tänkte vara så fräck att vi börjar med blå grupp idag, eftersom det var ni som skulle in först över målet. Jag lägger upp min TacView samtidigt här, så ni får gärna berätta. Ja, efter diverse protester så körde vi en raketanfall. Vad sa du att ni körde? Vad då? Vi körde raketanfall med från trean, eller ettan, trean, fyran, för att vi ville fin. Och femman kom med ett BK90 för att försöka få det funka och att säkra förstörelsen. Vi förväntade oss att bergskanten till vänster skulle vara lite lägre, men den visade sig vara högre än kullen som vi skulle anfalla. Så anfallet blev lite udda, men vi lyckades förstöra alla radinstallationer och lite omkringliggande fordon ändå. BK90 får du gärna leta reda på, för de saknas fortfarande. Okay. Jag ska försöka få med anfallet här då, med att ni kommer in här. Ja, det blir vänsterupptagning där, upp över bergskanten. Och sen en kort bara upptagning och anfall. Där går ni upp och så in. Och så kommer. Så jag hade störkapsel bara ifall att också. Pang, pang, pang. Miss. Där tog någonting. Det tog också någonting. Och de där, ja, vi hade mer träff än så i verkligheten. Det borde ni haft. Du har BK90 där. Vad är det som kommer nu? Är det BK90? De gick in i berget som vanligt. Ja. De gick in i berget. Man ska inte ha dem mer än på slättmark, Skåne. Ja, de har ändå satt dem på 500 meters inflygningshöjd. Men ja, de är inte mer som de vill. Ja, ungefär hälften av fordonen var förstörda i alla fall. Okej. Okay. I verkligheten. Ja. Men kan du inte backa och zooma in på målet så vi ser vad, för att det ser mer förstört ut i verkligheten eller efteråt. Mm. Och båda radinstallationerna. Kan det vara en annan grupp som gick in och tog där och efteråt? Nej, vi fick meddelande om det. Ja, för vi hade ingen radarlåsning på något. Vi kom in. Båda radinstallationerna förstörda och två launches och tre lastbilar. Den där fick en törn där i alla fall, såg det ut som. Ja, svårt att säga tack för honom, men så var det i alla fall. Det är ju den som ställer till det där. Ja. Ja, vi skulle kommit från andra hållet istället, söderifrån. Så för att dungen dolde målet delvis. När vi kom därifrån. Allmänt mer söderifrån. Det var förhållande. Att uppräng och ingen skulle där är det ungefär på den här ganska bra bit där, 30. Mm. Sen hade vi man kan ha varit med där också, så det var röd 1. Var ni nästa inom, ska vi se här. 8:35 hade vi. Ja. Ni hade 35, ja, men vi kan glömma gul så länge. Vi kör röd 1. Mm. Vi hade ju avsikt att köra BK90 då. Vi mixade med lång och kompakt. Försökte komma in så vinkelrätt igår. Jag fick ganska många träffindikeringar i alla fall. Men jag vet inte hur det ser ut här. Och jag hade lite problem med målningen någon gång också då. Men
alla var jättebra på elspänn och hade koll på sin framförvarande, så gick bättre när vi kom över målen. Vi kan inte se man dem, hur de... Ja, de träffar där. Ja, det ser ut som att de slår väldigt bra där. Man ser bara när de utlöser inte själva... Ja, men de här vart ju grå här. Ja. De är grå, så det har varit träff. Ja, kanske vi skulle ha tagit ett eget... Mats och jag har tagit varsitt låla läge vid sidan om då, med facit i hand. Vi funderade på det, men vi gjorde aldrig så. Utan vi... Mm. Gick på det som var programmerat och försökte komma helskinnade därifrån. Ja. Lite problem att samla ihop oss efter, men vi har inte tränat så mycket där. Och, så det var, tyckte var klart godkänt. Sen kommer röd 5 då. Ja. Vi körde också BK90 med wide inställning. Fick ni inte med, var det saknade ni en gubbe? Nej. Winst. Var det Chupli någonstans? Han kommer där. Han kommer. Vad sa du, ni körde också BK90? Ja, BK90 med wide inställning. Mm. Precis. Och ja. Det är målet, precis. Jag tror det gick ganska bra. Ja. Sen ja, det är inte så mycket mer att berätta. Det var nära att vi körde in i ett berg som hade mycket moln kring sig. Just det. Men vi klarade. Och där kommer Köpli också och får iväg sina. Ja. Bra. Ingen som varit nedskjuten där över i alla fall. Nej. Och ni hade 8.36 eller vad hade ni? 36, ja. Ja. Det stämde ju rätt så bra med tiderna. Ni var ganska bra där också. Ja, precis. Sen då så kan vi glömma gul 1 så länge. Så kan vi ta gul 5. För det är ni som kommer här, va? Kanske vi ska ta sådär. Så titta in här på snirkla i dalen. Nu fick ni göra här då. Mm. Elias, jag var ju först gruppchef där. Sen så fick jag teknikstrul så att jag hamnade efter. Så Elias tar över. Så du kan ta över Elias och berätta vad ni gjorde. Ja, vi sköt 75 år. På de där. Ja, vad det nu var, artilleri. Något sånt. Det var mest gubbar i skogen där, det tror jag. Men det stod några BMP där också. Ja, precis. Ja, det var svårt att, det var svårt att hitta dem i det där EP13-siktet. Men märkte så att man var lite ringrostig där också. Men vi kom ju bra i tid i alla fall. Vi hade anfallstid 35. Jättebra. Gick ni flera varv på målet här? Ja, det blev det. Alltså, vi tog beslut att göra det för att fortsätta det som en övning. Liksom. Jag ser där ju lite LV där ute också. Fick ni lås på någonting här uppe när ni gick upp? Jag fick rätt mycket varningar. För det är jag som har gjort den stora vändan där. Ja. Det är jag som kommer in igen då. Jag gör en stor vända till här nu för att jag går liksom, första vändan fick jag vara tvungen att gå upp ovan bollen. Ja. För det knöt ihop sig liksom, men där ser jag att jag var ju jävligt nära den. Mm. De är ju lite long range de här. Ja, sylvassan när man ligger nära dem faktiskt. Nej. Så, Men bra träffar i målet sen. Efter några år. Sen är det du Nino som stannar kvar här nu, va? Mm, det är jag som ligger där och tar båten med spibåtarna där. Fick du några skott i plåten eller hur gick det? Nej, jag klarade mig faktiskt. Ja. Du ser ju vilken fantastisk fin bana jag har skapat med där. Jag ligger där i väntläge nästan och skjuter. Precis. Ja. Den kommer en grupp till där. Ja, du var ju kvar här. För vi kom fram här så såg vi dig. Men vi låg ju 14 minuter minus. Jag såg att någon av er som blev nedskjutna precis efter av en av de speedbåtarna, va? Ja, vi kan väl ta det här. Vi hade ju det här som mål. Som stod i slänten precis bakom dammen. Så Uno, du kan väl ta oss eller stick eller vem vill ta? Ja, alltså om vi tar den första vändan vi gjorde så var det ju min
okunskap, klantighet som gjorde att när vi steg upp i moln, och jag tyckte vi steg snyggt och fint, men plötsligt small det. Och här är ju en sak att lära sig som vi inte har använt tidigare. Att man borde ha ställt in höjdmätaren på Kuben Helge istället och så haft en karta där det stod på höjd 2500 meter. Va? Det är kula dive-vibbar på den. Uno, det hade inte hjälpt. Vem är just där jag hela som gick in i Kullaberg. Det är det. Kan vi inte få se vår snygga inflygning i berget där? Jo, vi kan ta den sen, men nu är jag här så vi kan väl ta anfallet först där, Uno. Ja, ja, sen tog vi nya flygplan och då skulle vi ju snabba på, och gena och då så fungerade inte min utrustning. Och så att jag bad tvåan att leda istället, så att säga. Och nu var det ju bara jag som hade slängt bomber och provat där innan. Och med stor tveksamhet att det skulle gå bra. Så var därför jag skulle säga till. Men det ser ju ut som ni har träffat och jag klantade mig så jag fick inte iväg dem helt enkelt. För jag skulle tala om när ni skulle fälla utan att jag hade någon navigeringspunkt. Så som det är någon som har fått Arak istället för bomber nu. Ja, det vet jag inte. Nej, det var ju stick in i sina bomber. Bitarna av ett flygplan. Ja, okej. Fick väl någon träff där. Fortsätt lite se om jag... Rädda, i alla fall. Zooma in där lite för att se om jag fick den sista. Spännande. Ja. Var det någon som flög 43 idag? 43, nej, White Magnum var inte där. Där fick du den sista speedboaten. Mm. Inte prioriterat mål, men det var ju kul att du tog den. Mm. Har du gått igenom alla nu eller? Nu är vi igenom alla. Nu tänkte jag bara... Nej, kan du kolla tiden på rådet? Ja, men den var 7 sekunder före. Aha. Ja, så det var ganska bra. Det var här som vi gick i bergen någonstans. Ja. Där. Det var inte så långt kvar. Men vad hände då? Gick ni i moln eller? Ja, vi steg i moln. Aha. Vi hade stigit en bra stund i moln va? På väg uppåt. Steg inte så jättemycket. 3 grader eller 5 grader eller vad är det? 5 grader pitch. Där stiger vi inte alls mycket. Men segt. Ja, men vi tog nya kärror så vi var väl 18 minuter efter när vi startade och kanske 13-14 i mål sen. Ska vi se. Roligt uppdrag måste jag säga. Ja, okay. Det var jätteroligt. Men alltså det var ju mitt fel som ledde in i döden där så att säga. Va? Men vi kan väl, ni som då kan, vad skulle vi ha gjort för någonting? Vad skulle vi haft för information och så vidare? Om man tittar på den briefingen där, Uno, så hjälpte ju inte den höjdangivelsen där som kommer ut automatiskt. Den sa 2300 meter. Det hade inte hjälpt på om vi hade ställt in Kuben Helge. Så det var inte, utan vi hade väl bara behövt stiga ovanför molnen direkt där egentligen. Eller läst in oss bättre på kartan. Eller jag vet inte, har någon annan något förslag? Vi gick ju in, Elias, mot B4. Och då såg ju vi molnen ganska tidigt. Och så provade vi att gå under först. Men sen så insåg vi att det där går ju inte. Så då steg vi on top. Ja, precis. Ni gick in här i dalen här. Ja. Mm. Och till slut vart ni låsta, va? Så ni var tvungna att gå över molnen. Nej. Nej då. Nej, vi blev aldrig låsta faktiskt. Nej, okej. Okay. Så ni kom rätt in här. Där steg vi över molnen. Okej, okay. Ni steg över molnen där, okej. Okay. Och sen så när ni kom fram till B3 så hittade ni en lucka i molnen ner här fint. Ja, ja det var ganska fint efter det sen. Ja. Men erfarenheten är väl då för framtiden, eftersom vi inte har varit så mycket i det här att flyga i molnen med berg och sånt. Att ta för helvete reda på hur höga bergen är. Och skaffa dig ett verktyg så du kan mäta hur högt du är.
med hänsyn till bergen. Va? Alltså civilt så flög man ju Mockomora. Alltid Mockomora. Civilt så flög man ju alltid på Kun Helge, va? Mm. Och ett antal gånger så har man ju då fått titta på hur högt är det här egentligen? Vad kan jag gå på för höjd? Det borde jag ha tagit reda på här. Men det gjorde jag ju inte. Jag bara steg. Tänkte vi kommer strax upp över mål. Men det gjorde vi inte. Utan det var sten i vägen. Så det får jag ta på mig. Men det kan väl vara en erfarenhet att tänka på det man ska leda. Hur höga är bergen? Och hur ska jag mäta hur högt jag är? Det är ett jävla skruvande på den här taskiga höjdmätaren på Viggen här med olika QVF hit och dit. Ja. Som sagt var civilt så ställer man in Kun Helge och sen flyger man på det överallt. Det blev man väl lite bortskämd med. Jag vill bara tillägga att det är ju en sån här funktion i radarn på Viggen där man kan se höjden på bergen. Just. Är där vitt själva underlaget så är det fritt att flyga in ju. Svart är död. Ja, precis. Hur ställer man in det då? Det är ju det. Ja. Du måste mappa den. Jag tror inte det finns någon knapp du når, va? Nej. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, precis. Men A0, det är ju radar off alltså. Jag har satt den på höger kontroll T. Den går ju att ange var den ska finnas någonstans. Ja, det får jag leva på. Men notera att den räknar nog i det plan som man befinner sig i. Så att om man till exempel ligger i stigning så kan den ändå markera att du är på väg in i berg. Visst är det så? Jag tror det är plus minus 5 grader eller något sånt. Ja. Tekniskt här så hade jag egentligen tänkt att blå gruppen, ni skulle ju skjuta 75er här på det här målet. Det var min tanke. Röd grupp så tänkte jag nog att röda grupper att ni skulle göra raketanfall eller BK-90 funkar bra också. Det var inte det primärt jag hade tänkt just på grund av vinden, för jag vet inte hur mycket det påverkar vinden, men det verkar faktiskt ha träffat bra ändå. Fram till mål funkar BK-90 och sen är det de där fallskärmarna som eventuellt kan blåsa bort lite grann. Ja, ah, okej. Okay. Men BK-90-kapseln i sig styr rätt. Ja. På förmiddagen så kollade jag lite grann och det var ju det att det var ju lite hot runt omkring. Så därför så när jag skrev då tänkte jag att vi gör nog inga upptagningar utan vi får nog fälla på avstånd 10 eller något. Och sen hade jag tänkt att gul, att det var ju raketer eller bomber. Raketer kanske för gul 5 hade jag nog tänkt i de målen. Och ja, typ raketer för gul 1 också, men vi tog Hydrags. De här SA2-orna, ni ser, de har ganska lång räckvidd. Och för mig pepte ganska mycket när jag gick hem och landade. Mm. När jag provflög allting så fick jag faktiskt gå upp lite på höjd. Och ligga och få väldigt mycket pip på mig tills jag varit nedskjuten. Så de här var inte jättefarliga, men det gick inte ens väg ett enda skott idag. Så vi flög uppenbarligen bra. Vi blå ratade över 75 eftersom att det skulle anfalla ett luftvärn. Och ville inte upp på höjd och nej. Visas. Nej, alltså om det hade varit den här, jag kommer inte ihåg vad den heter, SA8 eller någon av de där som är jävligt. De hinner nästan alltid skjuta innan man får lås med 75-an. Men den här hinner inte skjuta, så det hade gått bra, men det visste ju inte ni. Mm. Men får jag bara säga, jag måste lägga grabben. Jag tog en del bilder och har jobbat lite med dem. Så att det ligger dels under screenshot på Discord och så några få utvalda på Facebook. Så ni får gå in och kolla om det är några ni vill se där. Kul. Ja. Får jag säga också bara att jag tycker att det är jättekul med uppdrag där man känner att målområdet lever och är hett. Liksom. Det har varit massor med eldrörsluftvärn och man visste att de här luftvärnsrobotarna som stod på höjden. Det gör väldigt mycket för känslan tycker jag. Att det inte bara är lite varm nu känner jag. Ja. Så tack så hemskt mycket, det var jättekul tycker jag. Ja, håller med. Ja, jätteroligt uppdrag. Ja, det var kul. Absolut, absolut.
Ja, tack så jättemycket. Ja, tack alla som var med och flög. Ja. Kul mission, grabbar. Mycket bra. Mm. Mycket bra jobbat. Jättekul.